en utav 1600-talets mest framstående vetenskapsmän var Isaac Newton. Ni vet, han som fick ett äpple i huvudet och därmed knäckte teorin om jordens gravitation, det vill säga dragningskraften, som helt enkelt får oss att stå kvar med fötterna på jorden. Så när någonting faller mot jorden får vi bevis på Newtons lag. Och när någonting faller mot jorden och en person inte lyckas fånga det, får vi bevis på att vederbörande är ett så kallat klantarsle! Ja. Vad är det?